en liten pippi har också ångest och smärtkänsla. Jag blir upprörd när jag upptäcker att jag som är i stort sett är äldst i församlingen är minst rädd för framtiden. Jag tycker vi kan sätta tummen upp eller ner, punkt. Lite lätt skitsnack, uppriktigt sagt. Det här handlar om att vara en bäver. För att smuggla gör du enbart för att tjäna pengar, eller hur? Du gör det inte av särskilt ideologiska skäl. Det hör till de stora, obegripliga jävla dumheterna. Då är det förbanne mig det här huset och rådet som bestämmer. Jag skulle också vilja krama hela världen. Och alla grisar och alla katter. Och, förstår du, ta gärna med träden också skulle jag vilja bevara. Och en och annan tulpan.